kommer till plugg efter plugget online. Det är geometri som gäller och det är lite skala jag tänkte prata om. Om det är så här att man har en modell och man vet i vilken skala den modellen är gjord, så funderar man, undrar hur stor verkligheten är, alltså den verkliga grejen är. Då kan man faktiskt räkna ut det. Jag tänkte att vi ska kika på det. I det här fallet så har vi en bil, en liten Mini Cooper, och under den så står det faktiskt att den är tillverkad i skala 1-20. Det står så här, 1:20. Och det betyder att den verkliga Mini Coopern är 20 gånger större än den här modellen. Okej? Om jag då vill veta hur stor är då den verkliga bilen, så måste jag ju veta hur lång är modellen för att kunna räkna ut den verkliga bilen som är 20 gånger större. Den här har jag mätt upp och den är 15 cm. Då får jag ta då 15 cm och så får jag multiplicera då med skalan som var 20. Och det blir 300. Och jag mätte ju centimeter, då får jag också svaret i centimeter. Alltså, den verkliga Mini Coopern är då 300 cm, eller rättare sagt 3 meter.